Sebastian. Ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska ställa för fråga, men det är bara stor glädje i bröstet just nu. Och du är den stora, stora hjälten här idag. Hur känner du? Det känns bra. Du är ett första mål i Bayern. Det kunde knappast kommit bättre. Minns du något av chansen? Berätta vad som hände. Det blev väl hörna, tror jag. Ja, hörna, och alla fyller på. Så ser jag Johannes komma. Och så touchar han den lite, som styrs åt mitt håll. Tar ner på bröstet, knät, och sen bara volley med vänster. Han inte tänka, han ingenting, bara köra. Tur det. Precis, det här var matchens sista spark. Sen låser domaren av matchen. Och det är ett par bra lägen innan det här händer. Och måste ta 3 poäng, annars är det kört. Vad känner man på plan just i en sån situation? Alltså, det var ju bara, alltså, jag kan bara snacka för mig själv. För mig är det bara att fortsätta köra. Lyft. Fortsätt, för man såg ju, det blir ju chans åt båda hållen. Så det är ingen omöjlighet. De försöker ju också vinna. Så det är ju lika stora hål åt båda hållen. Och så, den som tog vara bäst i chanserna, och då är det vi. Och vi fick avgöra det. Vad säger man efter en sån här säsong? Det har varit extremt tufft, motigt och kniven på strupen så länge nu, och så blir det så här förlåt. Vilka tankar går genom ditt huvud kring dig, kring Hammarby? Ja, hur känner du? Jag känner en lättnad på ett sätt att vi håller oss kvar i Superettan, absolut. Jag känner också sorg att vi fortfarande är i Superettan. Men jag ser också en ljus framtid också. Och det är att Hammarby ska upp där de hör hemma. Och det är högsta. Och det är många som undrar dig att göra det här målet på en. Du är den som visar hjärta och som verkligen syns hur du sliter och slåss där ute på planen. Och ja, jag vill bara säga ett stort, stort tack, och kör hårt nu. Tack så mycket.